Hej, kapten Frivill! Ja, vad vill du då? Bli musketör. Athos! Portos! Aramis! Sex, dogs, rock and roll! I want to love you. Jaha, men hur gick det med den här musketörgrejen då? Också dåligt. Alltså jag orkar fan inte det. Will I do? Move it! De tre musketörerna. Söndag i ettan.